Frankra. Vi sitter här och är väldigt, väldigt glada över att få prata med Kim Marcello. Hej! Hej! Hur är läget? Det är lite svettigt just nu. Ja, men det är lugnt. Men du är ju, visserligen så titulerar du dig själv rockstjärnan som Gud glömde. Mm. Ja. Men alltså för oss som faktiskt är fans så är du enorm. Ja, vad kul. Ja, men kanon. Ja, men utan ens fans är man ingenting liksom. Det är så. Jag kallar dem vänner. Någonting du inte har gjort. Någonting som saknas liksom. I karriären? Ja, det är väl. Nej, det vet jag inte. Jag har ju spelat på alla de största arenorna över hela världen. Och en grej som var väldigt kul. Jag kan berätta för vad jag har gjort då. För det var på Sardinien för 2 veckor sedan. Jag spelade med Ian Paice från Deep Purple. Oh. Och Neil Murray från Whitesnake. Och Michael Schenker från Scorpions. Och Chris Slade från AC/DC. Och Don Airey. Det var Massimo Cellino. Mm-hmm. Han äger Cagliaris fotbollslag och är musikintresserad själv. Jättehärlig kille. Han bjöd in alla till sin femstjärna golfresort. Och vad till? Ja, det är jättetråkigt. Så vi hängde där 3 dagar. Och Ken Hensley från Göra Heap. Och jag kan inte ens förklara hur stort Deep Purple och Göra Heap åkte med när jag började. Det måste ju vara. Richie Blackmore var ju enda orsaken till att jag började spela gitarr till exempel. Ja. Jag köpte min första LP. Mm. Var ju då Who Do You Think We Are, och Richard Blackmore var ju Gud, va. Mm. Och så var det så där kul, vi satt där eller först på en lunch så säger Neil Murray, vet du om att Richie, han gillar dig alltså. Han är engelsman alltså, Stoneface, han skämtar tänker jag, va. Nej. Sen satt vi backstage och så säger Neil till Ian Paice, trumpen i Deep Purple, liksom, berätta för Key om Richie. Och då sa han, Richie är en jättefan. Vad häftigt. Det var som bekräftelse. Och det är också ganska komiskt, för att det har gått hela cirkeln. Det börjar när jag är 14 år och snor alla hans licks. Sen går det ett helt varv runt och nu snor han mina licks. Ja. Det måste ju vara. Då kan man ju nästan lägga av. Nej, det kan man aldrig göra. Man inte kan. För det enda som håller en som att man vill fortsätta, det är den här otroliga fascinationen för gitarren. Liksom. Det, och den har aldrig slutat. Liksom. Jag fick min första elgitarr när jag var 13 år. Och sen dess har det varit en kärlekshistoria som är fullkomligt fläktfri. Jag har också varit ifrån henne en dag eller två. Sen 1973. Det är, alltså, det är så sjukt. Det är mer besatthet än kärlek. Det är helt fruktansvärt. Ja. Eller det blir fantastiskt. Och det är helt sjukt. Ja. Det här är en liten baby. Hur många turneringar har den här följt med på? Den är relativt ny, men den har hunnit vara över hela världen. Har den. Och jag vet, man ser det i kameran. Det är ganska kul med de här banden här. Det ser ut som man har rökt något när man kollar på den. Men den är alltså så här. Det är inget fel på er tittare, utan det här är True Temperament. Fantastisk svensk uppfinning. Så varje band är unikt här, vad det gör att det blir perfekt stämning. Du har en bok också, som du precis är ut. Ja, precis. Den heter Rockstjärnan Gud glömde. Ja. Där är det ju då, det går jag ju all in med hela historien helt enkelt. Och boken och plattan hänger ihop på ett sätt, va? Som på plattan då så. Dels är det originallåtar som titellåten Relax Europe skrev jag från början som en öppningsceremoni för EU. Okej. Okay. När de gjorde Maastricht-avtalet då, på 90-talet. Jaha. Och idén, jag fick en förfrågan från EU att göra en elgitarrsymfoni, men full symfoni för orkester, jag är solist och sång. Och planen var att ha, eller min plan var att ha någon av de stora tenorerna som sjöng refrängen då, va? Ja. Luciano Pavarotti eller Placido Domingo. Ja. Då, va? Och en ballkombination, det tände de på. Men tyvärr så knackade jag bort den chansen, för att jag var inne i min kokainmissbruk då, va? Så att det blev aldrig, det var mitt eget fel att det aldrig blev någonting. Men
nu vi gjorde den här plattan då, Relax Europe, vi har en egen studio i Göteborg idag, va? Så gick jag igenom några gamla pärmar i studion, gammalt, så här, bara stod bredda vad det här liksom. Mm. Så hittade jag den här låten, då gick jag texten och sen så gjorde om den, och det är den som är singeln nu då på plattan. Men förutom den och några andra ordinarie spår så är det då re-recordings, jag har gjort om en massa Europe-klassiker och dragit med dem i Redux i ett latinskt ord som betyder återta. Jag har tagit mig ut med att dra in det i framtiden så att säga då, är tanken. Ja, jag har lyssnat på den dygnet runt. Ja, vad kul. Jag fick den i torsdags. Ja, kanon. Det här är riktigt, riktigt bra. Det är din dotter som är med också. Ja, min dotter. Jag sjunger på Mind in the Gutter. Ja, fantastiskt bra. Ja, riktigt, riktigt bra. Hanna, hon är grym alltså. Ja. Det ska bli kul att se vad som händer av det också. Mm. Hon vill ju göra egna turnéer och egna plattor. Ja, hon har smått Marcello också. Ja, ja. Det är klart hon ska äta det. Det är klart, självklart. Hanna Marcello. Alla. Jag vill göra någon, och det här är planen för nästa år då, att göra någon sån classic rock-grej med mig, Richie och Brian May. Och göra liksom tre gitarrsolister och en symfoniorkester. Och ja, det jobbar vi på. Jag har mer nu som det är så småningom. En annan detalj om plattan som är lite rolig, det är att, som de flesta vet nu, så snodde ju Poison Easy Actions refrängen från Easy Action-låten We Go Rocking. Och vi gjorde en uppgörelse, en settlement out of court. Men det där är ju ett double-edged sword. Det där är ju en, det är olika sidor på det myntet. Därför att när man gör ett settlement i amerikansk rättsväsende, så behöver inte de erkänna att man gjort något fel egentligen, va? Så att han har gått omkring och mörkat den här Bret Michaels. Så. Ja, men. Och när de var på Sweden Rock för ett par år sedan så frågade han hur var det här med Kim Marcellos låt Wheel of Rocking och Easy Action då? Mm. Det är inte jag som är bara, det är inte bara jag som är upphovsman, det är även Cindy San och P.O. Tyrén. Mm. Men hur var det med den här låten som ni snodde? Mm. Och då hävdade han att han aldrig hade hört talas om Easy Action. Han var för att de tyckte att, ja men, rättsväsendet, ja men gud. Teflon, va? Så det blev så förbannat, så skrev jag om texten. Så jag har ju spelat in Wigger Rockin' igen på plattan och nu handlar texten om hur Poison snodde låten. Mycket bra. Så fick jag ex till dem. Ja, det får jag göra. Så blir Kalle skickat text till Brett. Jag kan ta upp till mer om också ifall jag får chansen att prata med dem. Ja, det får du göra. Hur var det nu? Du såg du på Blackburn, det är en till stämning nu. En till? Ja, ett till band som stämmer på. Så. Det är samma platta. De har snott allt. Jag gillar din sångröst också. Inget illa om Joey, men det går att lyssna på längre, om man säger så. Aha, okay. Nu har jag alltid varit ett jättefan av Europe, faktiskt. Jag har alltid varit det. Det var fantastiskt men... Ja, men det är liksom det blir inte för mycket någonsin. Liksom. Nej, det är kul, bara det låter riktigt bra. Du har jättefin sångröst. Ja, vad kul. Tack så mycket. Jag har ju alltid sjunger. Det är inte så många som vet det. Jag förknippar sig alltid med Per, men man sjunger alltid sina demos. Och jag sjunger ja, men du började väl som sångare i Noise, va? Ja, precis. Jag blev ju aldrig sångare. Nej, men det var tänkt att... Det var tänkt att... Ja, jag har alltid sjungit i mina band innan, så där, va? Nu känns det kul att få göra det. På mesta sätt till solplattorna så har jag sjungit själv. Va? Och en stor anledning till det är inte bara att jag vill sjunga själv, utan att jag är så jävla trött på LSD. Inte drogen. Lead singer disease. Huvuden stora som zeppelinare. Tror att hela universum roterar runt om. Jag ska sjunga nu. Stanna tunnelbanan. Jag måste sjunga. Nej, det är riktigt sorgligt. Men nästan. Det finns ju många, givetvis många undantag som bekräftar regeln. Steve O'Gary är ju en sweetheart. Han är ju kanon. Han är gammal Journey. Och Doogie White är ju fantastisk. Det finns ju självklart undantag. Men jag har träffat så många LSD i mitt liv. Så att jag Annars brukar man ju säga att gitarrister också har en viss tendens att vara någon kritiska. Ja, men det är rent psykologiskt. Det är fast mot varandra då förstås. Då. Så att... Det finns en bra historia om det. Hur många gitarrister tar du och skriver den glödlampan? Jag tänkte dra över det. Jag kan svaret. Jag kan. Ja, berättar du då. Det krävs 100. Ja. En som spelar gitarr och 99
som säger att de kan göra det bättre. Och det summerar allting om gitarrismen. Det gör det faktiskt gör det. Ja, det är olika grejer, det är mer introvert med gitarr antar jag då. Men det är ganska roligt, jag gör ju ett föredrag såna här clinics, gitarrclinics i hela världen. Och jag kan ju sitta mitt i en clinic så bara någon kid första raden så här liksom, ge mig strängtips. Så en gång så sa jag liksom, okej. Jag lät honom hålla så här, va? I'm using these picks and you could use them, they're great, you know, okay. And these picks. Och så här. Då sa jag liksom till Dr. Phil, okej. So how's it working out for you there, buddy? How many records have you sold? No, which band have you played in? Ja, you should have just, jag skulle lätta ur det. Det är frestande även. Nej, man kan inte göra det. Nej, man vinner mer på att vara tredje lugnare såklart. Ja. Turné då att de är klara, eller hur? Så att, eller ska vi... Inte än. Inte riktigt än. Hinta lite. Ja, i februari. I februari börjar världsturnén. Lite världsturné i februari. Ja. Och redan i januari så drar vi igång med 3 stycken releasepartner i Tyskland. Och det blir förmodligen någonting i Sverige också. Det är lite märkligt för att vi valde att releasa plattan i Sverige innan för att den kommer boken. För att det på något vis hör dem ihop. Så det ska, ja, gör det klart. Och, men fredag den 13 januari, givetvis. Såklart. Så ses plattan i Worldwide då. Ja, okej. Okay. Och sen är det ut och turnera. Jag har fått erbjudanden från i princip alla. Ja, men det är väl klart. Det är väl klart. Du är egentligen fortfarande medlem i alla band som du någonsin har spelat i. Är det inte så? Alltså det var inte så länge sedan ni var ute med IT Action och nej, precis. Alltså du står ju fortfarande på Noise liksom, som att du är aktiv medlem. Ja, där är jag väl inte med, det vill stretcha dig lite kanske. Jag heter Kim Marcello, det här är Crank It Up, Homo Rock.